Så nu är den nog påsta gång. Vad är den där lilla grejen? Som man ska stänga av med. Välkommen till Halmstad. Vi är... Varför zoomar den? Kom ihåg Sommartiden, okej. Jag filmar, kom igen. Alla gemenskap där. Vad saknar du, Julia? Jag saknar Mickes mat. Ja. Och alla vänner. Och gemenskapen och alla möjligheter. Och bara hela Paris. Jag saknar... all gemenskap inför och förberedas inför Lucia och Batt och så. Och verkligen, mitt tips till er är att verkligen ta tillvara på de sista dagarna ni har. För det här är once in a lifetime. Som ni bor i Paris! Ha det kul! Saknar att bara vandra gata upp och gata ner och egentligen inte ha något mål i sikte. Utan bara njuta av Paris. Så det måste ni göra nu innan ni åker hem. Can you stop bitching around? Jag borde ha förstått dem när de tittade bort. Att allting har ett slut, att allt det vackra är kort. Nu sitter jag och fryser på en längre ballong. Var är ni någonstans? Alla känslorna på en och samma gång. Här kommer alla känslorna på en och samma gång. Parisare. Jag saknar uteserveringarna i Paris. De var helt underbara. Och framförallt så saknar jag faktiskt er allihopa. Hej allihopa! Jag saknar att ha en karta i handen och bara ta ett ställe och åka dit. Förlåt. Vet ni vad jag saknar? Jag saknar alla snygga franska män. Lite som man är här. Eller med de sexiga männen. Ja, det är de jag saknar. Jag saknar. Okej, jag saknar grottan 1 och grottan 2. Jag saknar alla kära vänner som man fick i Paris och alla söta lärare. Det goda boulangeriet där man kunde köpa såna goda makaroner och kladdkakor. Det är kladdkakebrownie-grejen. Och all mat. Och att man inte behövde lägga. Det var också nice. Lägga? Alltså på när man går ut. Vi saknar... Fransmännen! Glad sommar!